En videospelare då för ActionScript 3 ska vi ta och skapa nu i Flash CS5. Och slutresultatet är det som vi har framför oss här. Vi ska göra oss en videospelare. Ser ut som en gammal TV-apparat och vi ska ha lite knappar här så vi kan starta och spela en film i den här gamla TV-apparaten. Vi ska kunna pausa filmen och starta den igen och så vidare. Vi ska kunna pausa den och sen ska vi kunna stoppa filmen också. Så det är det vi ska ta och göra. Jag har förberett lite här genom att skapa mig en katalog som heter videospelare. I den här katalogen då så har jag två filer. Jag har en videofil, simpsons.flv, som vi ska spela upp. Och vad det gäller videoformat och flash så är det nu för tiden H264-kodade filmer som fungerar bra. Jag brukar döpa mina till .flv för att vara helt säker på att det verkligen fungerar. Men som sagt, till de senare versionerna av flash så kan du mata in i princip vad som helst och det fungerar. Jag har en bild där som heter TV. Och den här TVn är den som ska ligga på scenen för att ge det här intrycket av en gammal TV-apparat. Det gråa här är inte grått utan det här gråa är faktiskt transparent. Det syns inte bara just nu. Här borta har vi en yta också där vi ska kunna skapa oss lite knappar och grejer för det här. Så det är det här vi ska göra och det första vi fixar i ordning är att vi tar och skapar oss en ny ActionScript 3-fil. Det jag vill ändra på den här till att börja med, för jag vet om att min bildfil, den här TV-apparaten, är 700x350 pixlar. Så jag tar och ändrar storleken på min scen till just 700x350. Kan ändra bakgrundsfärgen också förresten till en liten gråaktig ton och trycka på en OK-knapp. Sådär, nu har vi det fixat. Nästa sak som jag vill fixa är att dra in min TV-apparat till mitt library. På det sättet importerar jag min TV till libraryt. Väl importerad kan jag ta min TV och dra ut och släppa på scenen. Jag använder align-knapparna och ser till att align to stage är markerat och alignaren horizontal och vertical center. Så jag får en TV-apparat som ligger precis på mitten av scenen. Min film vill jag kunna spela upp och den här filmen ska se ut som om den ligger bakom TV-apparaten såklart. Och för att lösa det där så behöver jag ha min videofil i ett movieklipp. Så jag behöver skapa mig ett movieklipp och ladda in min filmfil till det här movieklippet. På tidslinjen då så kan vi ta och börja med att byta namn på det här lagret till TV. Och jag vill ha ett nytt lager och det här nya lagret ska vi då kalla för videocontainer. Därför att den ska då lagra just, den ska vara en container för video. TV-apparaten måste ligga framför såklart, för det jag vill åstadkomma är ju just att videocontainern ska existera bakom den här. Videocontainern, ja. Vi behöver göra oss en movieklipp för det där, så jag tar och gör en rektangel. Kontrollera att ni inte har någon strokefärg på den där och sen så tar vi och gör oss en rektangel på scenen. Den här rektangeln ska först och främst vara en movieklipp, så vi väljer den här och säger convert to symbol. Kallar den här symbolen för MC container, MC för movieklipp. Kontrollerar att det är movieklipp som är valt och att registreringspunkten är uppe till vänster. Det blir lättare sen att hålla det ordnat uppe till vänster. Så där, den där var inte speciellt vacker om jag får säga det själv. Så vi tar och ändrar fyllningen på den där till kanske en sån där. Det är lite testbildaktigt det där. Nu ska vi bort och modifiera den här. Den ska ha ett instansnamn på My container och sen ska vi sen placera den här också. Jag vet om att min filmfil är 480x270 pixlar och jag vet dessutom om att min TV är på ett sådant sätt att om vi placerar den 40-30
90 upp i hörnet här så blir det rätt och riktigt. Vi kan väl ta och lägga på vårt tv-lager och se hur det ser ut. Så där har vi då vårt utseende på den här. Och det är det vi ska fixa. För att göra sånt där så behöver vi skapa oss ett nytt lager. Och det här nya lagret kallar vi för Actions. Actions-lagret tar vi och placerar längst upp i den här. Vi kontrollerar att första framen i Actions-lagret är markerad och går till Actions-tabben. För nu ska vi då skriva den kod som vi behöver för att fixa det där då. När vi ska då spela upp en video så finns det då vissa saker att tänka på. Här har vi en liten förklaring på det där. I Flash nämligen så fungerar det som så att vi har någonting som heter en NetConnection-objekt och vi har en NetStream-objekt och vi har ett video-objekt. I Flash fungerar det på det sättet att vårt NetConnection-objekt ser till att koppla oss till en streaming-server. Det är den streaming-servern som huserar materialet vi vill spela upp. NetConnection hanterar just kopplingen till streaming-servern och därefter så behöver vi skapa ett NetStream-objekt. NetStream-objektet kopplar vi till vår NetConnection och det är vår NetStream som vi säger åt att playa eller pausa eller stoppa eller spola i filmen. Det där gör vi i vårt NetStream-objekt. Slutligen behöver vi koppla vårt NetStream-objekt till ett videoobjekt. Det är videoobjektet som vi kan placera på skärmen, det är videoobjektet som vi kan göra synligt och det är videoobjektet som vi kan flytta runt och lägga till och så vidare. Men i alla fall, där är gången. NetConnection har kopplingen till en streamingserver, NetStream-objektet är den som hanterar uppspelningen och videoobjektet det är den som vi placerar ut på skärmen och visar upp vårt NetStream-objekt så att säga. I vårt fall så är inte någon streamserver inblandad så vår NetConnection kommer att vara null men ändå så är det en NetConnection vi har. Vi hoppar till action-framen och tar och börjar skriva lite saker. Nu ska vi nämligen ha in just dessa saker. Vi behöver lite objekt och variabler. Och det första vi ska ha som sagt är ju en NetConnection. Så vi säger var connection kan vi kalla den och connection är av typen NetConnection. Och vi skapar oss en new NetConnection. Så nu har vi skapat oss en sån här NetConnection-instans. Därefter ska vi ha ett stream-objekt som är av typen NetStream. Vi skapar den som ett tomt objekt än så länge så ska vi fylla i den alldeles strax. Slutligen så behöver vi ett videoobjekt och videoobjektet är av typen video. Vi skapar oss en new video och som ni ser så vill video veta två saker. Den vill veta en bredd och den vill veta en höjd. Jag vet inte exakt vad det är som gäller än så länge så vi tar och drämmer till med något och sen så testar vi oss fram och ser hur det där blev. Vi har skapat oss en connection, en stream och ett videoobjekt precis som vi visste att vi skulle göra. Det första vi ska göra är att connecta till vår streamserver. Det gör vi i den här connection-objektet, vår NetConnection-objekt och det vi säger är connect och normalt sett så ska man då ange URL:en till en server här. Eftersom vi inte har någon server, filen ligger lokalt på datorn så säger vi att vi kopplar oss till 0. Sen ska vi skapa i ordning vårat stream-objekt och vårat stream-objekt är ett nytt NetStream-objekt och som indata till den här NetStream så ger vi vår connection. Det är på det sättet vi kopplar ihop vår NetConnection med våran NetStream. Slutligen så behöver vi då lägga till våran videoström till vårt videoobjekt. Så vi säger video.attach NetStream. Och det vi lägger till är ju vårt streamobjekt.
Så på det sättet, på de här tre raderna, så har vi då gjort kopplingen på den där raden till vår server, som i detta fallet är 0. Därefter så kopplar vi samman vårt netstream-objekt och vår netconnection. Och slutligen så lägger vi till vårt strömobjekt till vårt videoobjekt. Nästa sak får bli att koppla den här videoströmmen till vår container, för vi vill ju spela upp våran videofil i just en container, på grund av att utan den här movie clip containern kunde vi inte få den här effekten av att filmen finns bakom TV:n, så att säga. Så det vi vill göra är att lägga till den här videoobjektet till containern. My container kallar du väl förhoppningsvis den där. Gav jag den ett instansnamn. Vi får titta på vår tidslinje och titta på vår videocontainer. Och ja, instansnamnet är My container. Så bra. Vi hoppar tillbaka till vår actions-ruta och tar och säger på My container add child för att lägga till saker och ting. Och det vi vill lägga till är vårt videoobjekt. Det som återstår nu är att spela upp filmen, så det gör vi med hjälp av stream-objektet. Vi säger åt stream-objektet att spela upp och berättar vad för fil den ska spela upp, nämligen simpsons.flv. Sådär, på det sättet så har vi då skapat oss våra NetConnection, NetStream och videoobjekt. Vi har kopplat oss till en server, i det här fallet 0, det vill säga den lokala datorn. Vi har gjort oss ett NetStream-objekt, kopplat vår videoström till videon och lagt videon i vår container. Slutligen säger vi till stream-objektet att spela upp den här filmen. Dags att spara det här lilla mästerverket. Jag har gjort en katalog som heter videospelare, som sagt, där jag har min Simpsons-fil och min TV-ruta. Så vi sparar väl filen som videospelare.fla och provkör det hela. Command Enter eller Control Enter om man sitter på PC. Vi ser att filmen spelas upp alldeles strålande i den här rutan och vi fick filmen bakom TV:n precis som vi sökte. Däremot ser jag att storleken vi gav på videofilen är lite felaktig, därför att vi ser fortfarande containern, så det behöver vi fixa till. Om vi stänger filen så ser vi dessutom att vi fick ett felmeddelande. Funktionen on metadata hittades inte. Och det är inte så konstigt, därför att vi har inte gjort den funktionen som heter on metadata. Tanken är så här, att eftersom du gjorde en sån här, eftersom vi läste in en fil till det här, så förväntar sig att det ska finnas en fil som heter just on metadata, och den här on metadata funktionen ska ta hand om eventuell metadata, som till exempel storlekar, vem som spelar in filmen, copyright info och så vidare. Funktionen on metadata behöver vi göra, och vi behöver dessutom se till att fixa till videostorleken så att det stämmer lite bättre. Jag råkar veta att 340 gånger 190 blir en bra storlek på det där. Men nu ska vi som sagt då hantera det där felmeddelandet vi fick. För att göra det där så skapar jag mig en ny variabel som jag kallar för metaobject, eller metaobj. Och den här metaobjektet är ett nytt objekt. Och objekt är en typ av variabel som vi inte direkt har gått igenom ännu. Objekt är en generell datalagrare som kan innehålla ungefär vad som helst. Vi ska nu spara undan det här, eller vi ska ta hand om det här felmeddelandet genom att koppla en funktion till det här objektet, som det då heter, och på det sättet så kan vi då bli av med det här felmeddelandet. Vi ska då gör oss en funktion som tar hand om det här, och funktionen ska, precis som felmeddelandet sa, heta on metadata, och indata till den här metadata blir av typen data och objekt.
Funktionen som vi ska göra ska inte returnera något, det vill säga det blir en void som returneras. Vad som nu görs i den här funktionen, det är fullständigt upp till den som implementerar den. I vårt fall så behöver vi inte på något sätt lösa någonting i den här funktionen, den måste bara existera. För att koppla, för att låta Flash veta att det är just den här funktionen som ska exekveras när en videofil har läst in, så behöver vi berätta det såklart. Jag berättar det genom att säga stream.client är lika med metaobjekt. Och därefter så kopplar vi och berättar vilken funktion som ska utföras som metaobj-funktion. Så jag säger metaobj. On meta data, och det som då ska tas hand om, eller den som ska ta hand om detta, heter just on meta data. Så om meta data inträffar, det vill säga det som kommer att hända när filmen är inläst, så ska då myobj.metadata ta hand om det där. Och funktionen som tar hand om det har vi deklarerat här. Vi behöver inte göra någonting i den här funktionen, men det är den funktionen som kommer att exekveras när det här är färdigt. Vi tar och provkör. Så där, filmen är inte riktigt centrerad nu. Det får vi ta och fixa till. Så tar vi och lägger tillbaka våran TV-container här. Där, och centrerar den igen. Och så tittar vi på resultatet. Och det var precis det där vi var ute efter. Filmen spelas upp så vackert, men fortsättning följer ju när vi ska ta och fixa till lite play och pause-knappar och sånt där också. Men nu stänger vi och så tar vi det då.